Så. Vad är det för något? Jag stänger ju bara och ser det fungerar bara. Nya kameror. Jag har ju varit med hårt filmen här då. Jag har sett på klickarna här. Så sajten då. Bara. Här fått du autosniper. Bilsansiker och omspel. Fart. Man har inte ammo till det. Ta bort mobilen, Rickard. Ja, men det låter ju. Det låter mycket. Kom med den. Det är så bra. Det är så bra täckning att den försöker leta mot honom. Smoke mitten direkt. Flash mitten. Ute mitt många. Två, tre där. Går upp mot. Vänta där. Två vänt och nära mitt länk. Han kommer nära där. Jag är på. Det är någon. Hänger vi vänt och nära mot det. Jag får vänta. Jag kommer rycka en. Det är en till testpål. Spetta väl av nu. Vi kan ha chans att släppa B. Ska han var bra alltså. Det är ju skit också. Jag sitter på C-spån tycker jag. Kommer bara nära dig. En mot slopen. Ramp, gå ner ramp, kolla oss helt enkelt. Reloada. Det är ingen huvud Adam. Jag var jättenära på att få två där, jag skadade den i början. Jag kör bakom till fem, det här är ju lätt en vinna på banan. Nej, mina skin. Jaha, jag bytte bort fel skin. Nej, jag glömde skippa. Håsa B honom. Nice. Han är kvar. Backa nu. Fortfarande samma. Jag sätter in här. Skadad. Nej, det var inte han. Jag fettar den här. Bra, nice. En till. Nej, jävlar. Han är bakom lådan. Där också. En där. Ruta A, en ruta A. Han är inne i A-hus. Totte kommer in på honom, han dog. Ruta A sista. Nej, han är inne i A-hus. Han kommer. Ja, han kommer där borta rakt fram där. Ja, han har P90 så du kan vara aktuella. Ja. Eller om han har glid. Han kan ha bytt vapen. Ja, han kan ha bytt vapen. Ja, Totte håller vi inte. Jag ser. Nice! Oj, så fan! Nej, det är inte bättre att landa igen. Vem var det som skakade dig inne på? Sen ja. Nej, Stalik kanske. Jag var en good mate där, jag backade på det. Vet du vem som inte hade backat på? Du hämnade skott i alla fall. Han är inte lägre alltså. Jag suttade över sin digel, en stel jävla mycket. Jag kör ju alltså. De är många där inne i mitten. De kommer mot dig. Jag hör dem springa där. En till där lite. Båda. En av 50 åker. Det ser jag inte. Det ser jag inte. Det här är ju mer cash. Jag vill börja kasta mig. Mer firepower. Vill du ha en annan? Jag känner bara. Jag tar den då. Vad fan är det där? Måste jag basta min jävla stash? Ja, det är därför jag dog. Då får du åka dit på det. Om jag är där. Sköt med Glock, ja. Där har jag ja, nej. När du är aldrig där. Ja, men... Ja, men nära mot A då. Men du ser han? Ja, de har ju köpt och kollat inte ens uppe liksom. Han var där uppe. Jag backar mitt samt vapen. Vad du? Okej, jag hager. Ja, han kan inte så mycket. Men vad fan? Vad konstigt han ska. Ja, men han tror det var bara jag. Kan du pika, tror du? Och på storrundan så... Kan du hålla mitt hus? Ja. Sen går jag alltid med den. Ja, men jag fick stå baita lite här. Ja. En till. Så. Många här kan jag. Ja, så kvar du. Kommer du ut? Kommer du ut nu? Bombning. Här öppning. Ligger kolt där, du ser det där typ. Ja, det är sista.
Vi flappar. Bra. Nej, stanna upp. Jag kan lägga någon bara. Jag kör bulka bort alltså. Jag kan bara lägga det. Har du tröja eller? Jag har matigad. Det är som en lagt sjukke på sig. Att jag fick sagt det. Frank. Sjukke eller någonting. Att du sagt det. Eller scrubs. Akta B. Ut i mitt alla. En är i garage också. En är fönster. Är det mot allt eller? Ja, nej. Ja. Nej, fortsätt för penigt. Alltså, det är ju himla då. Kan du boosta mig? Nej. Nej, nice. Jag tror det är bra. Adam, jag smakar nu och kommer sälja mig bakom min bollåda. Alltså, eller om du hittar en lak och kan dyka en toppen. Ja, ja. Då köper jag. Vad sa du då nu? Jag smakar och sälja mig bakom lådan i vattnet. Har du svaggat helt där? Ja, ja. Dörrarna? Ska jag? Nej, jag skiter det. Det är en jävla bra grej med penigt. Jag lägger inte smaskar. Stål sjukt, jag smakar till faktiskt upp i dörrarna. Ja, P mitten, jag är läggad. Jag är läggad, jag måste backa. Smoke i mepik, kan du gå förbi dig nu? Kan gå ut i mitten och så vidare. Kom ihåg att jag håller inte pika av dem. Jag är läggad så jag vågar inte utmana honom. Jag försöker hålla. Dåligt sömställe. En gång, du sätter där också. Där också. Jag backar mot B1. Fuck it, jag släpper av. Jag smokar, jag går fram. Kan vara ute såhär. Smokar upp såhär. Jag står trycket. Har du smokat där runt? Är det öppningen? Sing. Jag drar alltså. Nej, men håll. Är vi sight längst bak sight? Jag kan ta för kolla upp mikron. Och så. Jag tror jag går i. Jag tar mikron på det. Är man längst bak sight? Ja. Sen är jag längst bak sight. Ja, sight. Jag vet inte. Akta rampen. Kör alltså. Ser ni inte? Jag håller längre. Han har AP. Ja, han har AP. Har du rampen då? Ja, jag har vilka spån lite snabbt bara. Inte. Ramp, ramp. Timingen. Bra. Ja, den jävla timingen. Något av det sjukaste alltså. Jag tror det fick det. Ja. En... Ja, det kanske fick det. Jag ser liknande då. Ja, den fick en och Rickard två. Ja, det fick en. Fart är grejen att dricka det bara. Hur är det här? Jag gör samma fick. Det lär nog benen. Jag fick något här. Vad bra det kom av. Nej, jag släpper nu. Så. Jag släpper nu. Vänta, fan. Han är inne. En uppe! Nej, hården. Är han uppe kvar där? Jag vet inte. Det är glitcha. Jag ser inte. Jag var nere. Där. Nej, död. En av hus. Jag kom på här. Jag kommer så här. En till. Ja, fick han dörr eller? Ja, kan man till där. Jag siktar dörr. Gå fram och pika fick. Jag är gammal liten. Gå fram och pika. Jag är fes. Jag är gammal. Jag är gammal. Jag är gammal. Jag är gammal. Jag är som en god be och kolla här. Jag är gammal. Haxar du eller? Jag haxar. Jävlar, du ska stå på dig. Jag kan flasha in dörren om någon vill gå in. Nej, jag har kvar igen. Du sätter den. Han är där, det. Jag visste att han var där. Det här. Det här. Ja, men jag klickar på potte. Ja, sorry. Där är det! Här är det! Jag tänkte lägga pek på honom. Det här! Här är det, alltså pekar på min skärm. Det här! Vad ska man kalla? Här! Vad var det då? Här! Ja, vad var det då, potte? Det var bakom min USB rygg B2-platsen här. Har jag aldrig sagt om alldeles. Jag färsar mot det då. Så snabbt. Nej, lugnt alltså. Kommer nu. Eller? Ute, jag är helt vitt. En ute. Jag flashar mitt där. Jo, en ute mellan ringarna. Ja, jag flashar dig snart. Kan jag smera på, tror du? Jag kommer ta han då. Han är där mellan ringarna. Död. Ingen mer än vi ser. Jag kan känna vänt ur det. Jag lägger smoke där på att backa. Akta in dig efter det. Smoke mitt? Eller vad är det som då? Jag smokar upp igen. En på taket där, vapen. Vapen har jag. Man boostar en på taket då. Jag tror inte det är. En i... Ja, eller... Var en AS också eller? Jag vet inte. Jag backar.
Eller... Jag hörde mitten springa här. Mitten måla. Mitten måla. Fan vad dåligt. Jag passar iväg mitten räknar. Är ni nära det illa tror jag? Jag tror ni är där bakom lådan där. Ja, bakom lådan. En inhängare. En bakom lådan. Där bakom lådan. Inhängare. Fan, där är det inte han. Ligga av. Jag har råkat. Det är samma jävla. Ja, det borde ha lätt raket sen. Måste ta vara på ekonomin va? Du måste kunna ha money management också. Det är inte så mycket reliable gold va? Jag såg picka in den picken han sökte sist. Där, jag tänkte stå där. Ja, det var kanske. Lägg upp trycket på punkten. Ändå ingen X% nu. Ja. Hon är nära mitten. Alltså jag skulle kunna hoppa ut B och kolla av. Jag ringer nu. Same. Flash B va? Nej, ja. Håller du mitt? B och B. Ja, jag pikar ut allt. Jag står i väntan. Kan du kolla mitt? Jag smoke ut mitt. Jag, back, jag står i väntan och chillar. Jag kan gå ut mitten nu. Jag sitter och chillar där bara. En där kvar. Flash ut mitt. Ut i mitt. En ut i mitt, ja. En av oss också. En där. En även. AP död. En till ut i mitt. Jag släpper mitt. Två där mitt. Nice. Sen jag var där. Kan du flasha B eller kan jag hoppa ner väntan här? Ja, jag gör det nu. Jag kan sikta in någon dålig dörr snabbt. Jag såg in den när jag kollade av snabbt då. Jag kan stå långt bak. Kan vara ute mitt, boys. Har du inte flash? Jag kan släppa B igen nu och sätta snabbt. Jag har ingen. Han är där inne. Ja, en dörr då. Jag sitter också. Han kommer mig. Han har stått till vänster. Han är skadad. Kommer jag ner i den här höger? Ja, det här sjuka lagget jag har sett på FFS när jag skjuter och sånt. Men va? Va? Ja, det är det. Det är någon helt konstig jag tror. Ja. Det är därför jag tog bort min och allting var min standard och sen så målade mina barn. Men det är ju wire igen alltså. Men jag vet inte. Det är någonting som men inte... Det är jättekonstigt då. Jag har typ virus och allt möjligt på min dator och så... Jag, har aldrig, jag får aldrig... Jag har fler processiv fortfarande. Kom mitt, kommer ta ut mitt sätt. Oj. Flash. Flashen här, flashen till. Jag är ute, han är vit. Vad är du som sköter mig? En nice. Där. En på taket, där. En där dem. Ute i mitten, ni som åker. Ja, fler ute. Tre ute minst. Nej, vänster sidan. Tre sidan mot den. Ja. Alltså, de var där ute. Nej, jag ser en på raden där. Ja, jag är 14 skott nu. Vilka kan du försöka be ett? Mitten. Ja. Jag lägger den. Han är bakom. Han är nära, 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 nära. Jag menar vad han gör, jag ser inte. Jag är där bakom. Han ska komma på, kom på. Bra. De har extra flasher mot honom. En uppe, vänta. Ja, jag vet. Han är kvar där uppe. Jag går mitt och vänster. Jag är länk. Ja, vänta där. Små B, flash B. Ytter B. Jag blir färg. Akta sista B också. Ja, sista B också. Det går för dig. Jag kör ut på den annars. Ja. Jag kollar, nej, alltså jag kollar i smoket så råkar jag se en på raden. Då får han inte en gång. Ja, han är nästan med hörnet nu mellan båda öppningarna. Gör det. Det här är ju en bra mattuppgradering i mån. Vänta. Smoke mitt igen snabbt. Flash mitt. Ingen ute för... Jo, nu är ute. Ute vänt, skala som fan mot vänt. Ja, jag vet. Död. Jag backar undan folk. Nära mitt. En nära! Vem igen? Där ska jag. Död. Jag backar undan nu. Kan gå in i mitt länklickar. Jag försök mitt trycka. Eller två. Sen ska skala lite. Kan du flasha mitt eller? Ja, det får jag. Vänt. En ny vänt. Kan du gå upp? Ja. Jag håller upp. Två väntar, nej, eller, jo, oh, två tror jag. Jag får köra mitt åt den. Nej. En dör, en till vänt. Skala, jag backar innan nu. Jag backar helt och hållet, jag har tre sätter min kart. Bomb dödade jag till den. Akta dörr, han brukar inte grisa dörr. Jag vill vänta, ja. Död. Bra, jag tar upp AP igen här. Bra. Nej. Vill du ha AP igen? Ja. Ja. They see us rolling, they hate it.
Vi kan köra aldrig pika in. Jag tror de kommer köra rushal. Rushal eller rush B. Jag vallar inte tvärs om de kommer. Jag tar någonting där. De har inte gått någonting här. Strong fit igen. Flash mitt. Ute mitt många. Jag är toppen. Jag är toppen. Jag backar. Jag la flash mitt. Sorry. Jag la den. Ska jag lägga en hög bakom dig eller? Jag är beredd att vänta in i B honom. Jag backar mot B direkt. Jag backar mot B alltså. Kan jag hjälpa till. Ska jag flasha in rakt fram Fiff? Nej, de är inne i väntrum många, de är inne i väntrum. Två rader väntrum. Bra. Det här är en riktigt jävla mål på den lappen alltså. Längre till botten. Jag tror det lyser till botten. Ta fram inte övervars. Nej, jag vet inte. Igen. Perfekt smak. Jag går på honom. Jag har inte min nöjd. Dammhål. Jaha, det var mycket bra. Ja. Är det jag sköt sen en vänt till det. Ja. Där är jag. Smaka ner. Ändar med så lagg kuk alltså! Kaka! Nice. Vi ser vilken hon har gjort med honom, alltså. Jag tror att hon är typ 70 alltså. Var det du då, eller han? Ja, jag har en jävla hård. Jag brukar alltid finna i den som sa 50. Vi kan boosta mig snabbt nu. Jag har två mest likartade. Ja, jag också. Har du alltid haft det hemma också? Ja, då borde du nog testa det. Boosta mig. Flash mitt direkt. Jag tror att hon boostar den en gång. Nej, är det en glippa eller? Nej, jag tror inte. Flash mitt. AP är uppe. Alltså jag kan inte gå ut och kolla uppe. Han är uppe med AP. Han är så. Bra då. Är det förbi B honom? Alltså jag kan, boys, jag kan inte hålla mitt alltså. Jag smakar. Flashar jag typ. Ja, det är så. Eller inne. Flashar jag. Han smög. Boys, kan? Ja, det kan de. Folk håller bara mitt fram. Håller bara här då. Mm, det är bra. En där, nära. Den här är inte nice. Nej, men jag tyckte det var P där, så jag kunde inte kolla den. Jag kan få stryk på benen. Håll bara du. Vad fejkar han? Vad flashar han? Vad fejkar han? Är det dörr? Ja. Eller öppna dörr i alla fall. Ja. En AP där, jag får han. Kan jag inte ha den? Ja, en till uppe den. Han pekar där. Ja, hus. Sätt på AP. Ja, jag har en där, där, där. Hon blir AP. En B. En i mitt ram. Där blir. Båsa dörr. Han bara släppar den där bröderna. Fan, det får bli samma klipp som förut. Han blir exakt identisk som hade fått han dörr. Var det sista? Ja. Småkligt, där de tar över mitt. Ändå mitt då. Jag sköt på en småken. Jag kommer vänt. Jag flashar bakom B. Jag bakom B. Jag bakom B. Nära B. Du är inte vänt. En till förbi. En förbi. En förbi. Jag tror inte det kom förbi alltså. Jag tror det var han. Han dog. Sista var mitt. Han är bra då.